Jag var 29 år och inom mig sjöng det. Han älskar mig. Mig. Och när han tog min hand och drog mig in i dansen så var jag ett villigt byte. Och när han öppnade sin famn så gled jag tacksam in och välkomnade hans armar runt mitt ledsna jag. Och när han kysste mig. Berättar han att han var gift.